Hej allihopa och välkommen till en ny video på kanalen. Idag så kör vi i vanlig ordning en NAKD-haul. Så yes, den här videon är då i samarbete med NAKD. Så att jag har då fått hem plagg som jag tänkte visa upp för er idag. Men yes, så såklart så har jag då en rabattkod också till er. Så Karlsson20 så ger er 20% rabatt på allting förutom rea. Och koden är giltig i en vecka framåt från då den här videon läggs upp. Så den läggs ju upp den 25 april. Så att den kommer då vara giltig till, jag vet inte, nästa söndag. Jag har inte telefon här nu. Men ja, en vecka framåt. Och ja, jag har precis duschat så att mitt hår är lite blött nu. Men alltså, det var sjukt, vad konstigt. Alltså det var, mitt i allt blir helt lockigt här. Jag liksom försöker få det liksom rakt nu här och sen bara nej. Och ja, jag hoppas inte det ska bli för mörkt idag nu. När jag spelar in, det är ändå ganska sent. Så ja. Men jag har en liten lampa här som borde hjälpa till lite. Men vi har de här två paketen jag ska visa upp. Så vad börjar med? Mindre eller större? Ja, vi tar större. Så jag har inte öppnat det här förut. Så det blir first impression. Alltså jag har väntat på det här nu i en och en halv vecka. Så let's go. Jag menar så. See you nice. Okej, vad ska vi börja med? Okej, vi gör så här. Fast nej, jag vill inte ta den här nu. Okej, jag tänker vi tar först byxorna. För jag tänker att den passar ändå till toppen jag har nyst. Och ja, ifall det är så att ni skulle vilja ha någon av de här pluggen så finns det då i beskrivningen. Så jag har som skrivit vad det är då, eller försöker beskriva vad det är för produkt. Så att ni ska hitta det lättare. Men yes, då börjar vi först med de här byxorna. Så yes, det här är då ett par beige vida jeans. Alltså de här har varit slutsålda, jag vet inte hur länge. Så nu såg jag att de fanns inne, så jag bara okej, nu måste jag ta det snabbt här innan det är slut igen. För ni vet ju hur inne sån här beige färgade jeans är, och det är så snyggt. Jag har ju ett par tidigare från NAKD, men det är lite mer rosa i tonen. Det här är mer beige. Och jag har de här i svart också. Så att jag vet ju att fitten är ganska bra. Så jag tänkte att nej, men vi kör på de här beige. Så nu sätter vi dem på. Och dessutom jag har minsta storleken i allt. Så de här har jag storlek 32. Ja, i det mesta har jag minsta storleken. Om inte så att jag på något vis vill ha oversized. Okej, så här ser de då ut på. Men du måste. Okej, jag hoppas ni ser nu. Men ja, så här. Det är inte som så här helt mega mega tight. Alltså det går som, jag vet inte. Alltså jag vet inte, man får typ inte. Man får ju inte på så sätt världens bästa röv. Men alltså de sitter bättre än mina det här tidigare. Men ja, alltså de är perfekt längd när jag har så här skor på. Så att ja, jag menar alltså det finns inget att klaga på. Alltså verkligen shit nice färg. Och till den här toppen så passar den nog skitbra. Så det var då första plagget. Alltså jag kommer inte ihåg nu exakt allt jag har beställt här. Okej, vi kör den här. Oj, säkert. Vi kör då en klänning här. Eller jag tror det är en klänning i alla fall. Nej! Det är det ju inte. Eller? Nej! Ah, just ja. Okej, så här har vi ett par sådana här ribbade byxor. Och jag tänker faktiskt att jag ska ta toppen till. För det finns en topp som hör ihop med den här som jag beställt. Så här har vi då den. Ah, nej. Okej, det här var inte toppen. Det här var, alltså det här är ju exakt samma, vad heter det, tyg. Men ja, jag tänker att vi väntar med den där klänningen ändå. Så tar vi det här setet först. Ja, så här borde det vara toppen. Men vad sjukt att det var exakt samma tyg ändå. Men yes, så då är det en sån här kroppad topp. Alltså det här kommer vara så sjukt snyggt på sommaren. Alltså det är både mysigt och kan bli liksom ändå snyggt. Alltså tänk när man är brun. Oj, oj, oj. Men jag tänker att vi testar på det direkt. Okej, sådär. Så här ser då setet ut. Och alltså, wow, vad snyggt det var. Alltså det sitter verkligen perfekt på mig. Men de är lite så här. Alltså de är perfekta i benen för mig. Och alltså jag är ju nästan 160 cm. Så att jag är väldigt kort och jag har korta ben. Så att de här, alltså vet jag inte riktigt ifall de skulle passa på de flesta.
Eller det beror på, alltså det kan ju hända att det blir mycket längre när storleken ökar. Men jag har faktiskt ingen aning. Och sen så är det också ganska tajta här, men jag har som inte så jättestora armar, så för mig så blir det inte något problem på det sättet. Men alltså det var verkligen så snyggt och alltså jag älskar verkligen den här lilla mellanrummet här. Så här blir det bak till. Alltså det sitter verkligen skitbra i rumpan också. Ja, så att bara lägga på typ en läderjacka sen på sommaren så är man liksom done. Men alltså wow. Jag är verkligen så nöjd över det här setet. Jag skulle vilja verkligen köpa eller beställa hem en sån här topp med en kjol också. Jag såg att Moa Hell Eriksson har köpt det, eller beställt det. Så jag hade tänkt beställa det, men sen jag bara, när det ser lite som sådär stort ut, så jag tror inte att det kommer passa på mig. Men ja, jag tror jag har fel där. Jag tror det ska passa riktigt bra. Men jag är verkligen nöjd över det här sättet. Alltså wow. I really recommend, och det var också riktigt billigt. Men yes, så samtidigt som jag har sett det så tänker jag att vi kan lika gärna slänga på det här. Alltså, oh my god hörni. Jag är så taggad. Alltså den här kollade jag på precis när den kom in. Alltså den blev slutsåld direkt. Alltså jag lagade den i min varukorg och liksom någon dag senare så är den liksom helt slutsåld. Så jag var så glad att den kom in i storlek igen. Okej, men nu ska jag ta fram det så ni får se vad det är. Okej. Så då har vi helt enkelt en trenchcoat. Och jag äger ingen trenchcoat, så att alla måste ju typ ha en trenchcoat. Alltså det är bara så snyggt och det passar ju som till allt. Det är som sommarens kappa. Det är very nice. Och den är som så här i en kallare ton. Alltså den är som typ grå. Och det gillar jag också jättemycket för att det här beige kan bli för varmt ibland. Alltså vissa trenchcoats är ju riktigt mörka eller typ gula. Och alltså jag är verkligen glad att den här är som ljus. Ja, men nu så ska vi testa den innan jag hypar upp den för mycket. Så man fick den här, det här bandet i en sån här liten påse. Eller den fanns inte i storlek som typ 32 som brukar vara minsta. Så det kan ju hända att den är lite större för den är i storlek 34. Men ja, alltså jag ser ju inte så bra för jag är typ blind så jag ser ju inte dit. Oh my god. Nej men alltså, I'm dying. Alltså det här var ju så snyggt. Alltså de här färgerna. Nej men alltså, vem är jag? Alltså det här var så snyggt. Snälla. Wow, alltså de här färgerna bara typ smälter in i varandra. Eller det är inte samma färg, men det blir som snyggt. Oj. Men ni ser hur lång den är. Så att den här är verkligen perfekt lång. Och så testar vi med den här också. Så där, och så gör man lite lös. Alltså jag skulle ju inte göra så här. Jag skulle ha två knutar, men jag är rädd att jag kommer göra det för spänt nu. Men så här ser den ut. Och sen har den två fickor så här, så hur bra som helst. Och i ryggen borde inte vara någon speciell. Men alltså, oh my god, den är så fin. Och nej men alltså det här tycker jag är så snyggt. Snygg detalj, och det här är perfekt sån här kragegrej. Alltså jag gillar vissa specifika saker. Alltså den här har verkligen allt jag gillar. Alltså det ska inte vara för mycket. Jag tycker inte om det här med knapparna. Eller ifall de är lite mer diskreta. Alltså, och jag vill inte att det ska hända så jättemycket. För att jag vill att typ den ska vara så clean och basic som möjligt. Det tycker i alla fall jag. Men sen alla tycker ju olika. Yes. Men nu tycker jag vi går vidare. Så då tänker jag att vi kan ta den här klänningen. Det blir ganska mycket samma färg nu. Men men det kommer bli snyggt. Så den här ser ut så här. Jag trodde att det var med en högre krage. Men jag minns inte. Alltså jag minns inte hur klänningen såg ut på hemsidan och mer. Men yes, så den har sån här. Alltså ni ser formen. Och sen så har den en slit här nere. Så jag hoppas den här sitter riktigt tight och snyggt nu. Nej men shit hörni. Alltså den här gjorde exakt som jag ville. Den satt verkligen som en smäck. Alltså, men alltså ser ni hur tight den verkligen sitter. Ja, och sen den här slitten. Alltså först tänkte jag att den är lite högt upp. Men jag tror inte den är det. Alltså jag är mer van att ha slitt på höger. Men den här var på vänster. Nej men alltså shit, nice färg. Och det här materialet var verkligen shit nice. Så att verkligen bra att det var på så många av de plaggen jag beställde. För att det är som, det är stretchigt. Men det sitter tight. Nej men, shit nice. Och sedan
kan vi köpa lite accessoarer. Så först beställer jag de här knipsorna. Alltså se hur söta och fina och ja. Nej men alltså som ni kanske märker så gillar jag ju beige. Alltså allt är ju beige hittills. Men jag har faktiskt inte haft någon beige i garderoben tidigare, så det är därför nu allt är typ beige. Men alltså jag älskar verkligen beige. Så att, men ja, så här ser då två av dem ut. Alltså de är inte en färg utan det är lite så här. Har lite struktur i sig, eller vad man säger. Men det är inte sån här stora, utan det är bara sån här små. Så ska vi se om jag kan fixa något. Det är typ att man kan göra så här. Skitnice. Alltså det här gör jag hela tiden. För jag har så lejdo på mitt hår nu just. Alltså det här är typ första gången jag har haft ner håret på typ 100 miljarder år. Nej, men alltså, jag har aldrig ner det. I så fall är det en minimal kort stund och sen får jag lejdo på det. Så att alltså det här är ju verkligen det bästa någonsin. Så nu har jag lite variation. Alltså jag är så nöjd med den här halen. Alltså snälla. Kan ju inte bli nöjdare. Och sen kör vi här på ett par solbrillor. Jag har ingen aning att det kommer i sån här paket. Det här är faktiskt första gången jag beställer accessoarer. Oj, det här kan ju få bra. Alltså jag har jättelitet huvud. Så att solbrillor är inte bästa för mig egentligen. Jag ser... Ja, jag drunknar i dem stort sett. Men... Ja, den är sned för den där. Jag bara, hä? Får klippa av det snart. Därför är den lite sned nu kanske här. Lite. You mean. Men åh, jag måste ta åt. Nej! Tänk om jag ska ha förstört det innan jag typ ens testar det. Nå, nu börjar jag se lite bättre ut här. Ja, alltså de här var ju bra. Jag vet inte om det här... Nej men alltså, wow. Alltså, det ser som inte too much ut. Nej men... Ah! Wow, riktigt nice. Sen, man drar ju oftast inte upp det så här. Så att ögonbrynen, så därför blir min näsa så minimal här. Det här var väl hur nice som helst. Jag är så nöjd med accessoarerna. Jag måste se hur det ser ut nu när jag har hår fram. Kanske, jag måste se här. Nej men gud, det ser ju på riktigt bra ut. Och ni bara, no it doesn't. Så här går jag ju ofta, så jag använder ju typ inte solbrillor. Fast när det är soligt, jag bara, hello. Nej men, jag vet inte. Jag använder alltid det så här för att som sagt, jag hatar att ha hår fram. Så det här är liksom ett sätt att ta ner det. Men yes, om ni tänker att det då är... Sommar nu då. Jag har varit ut på kvällen med det här. Och sen börjar det bli lite kyligt. Ja då behöver man ju en stickatröja. Så. Så jag beställde då hem en sommarstickatröja. Okej, nej, det är inte bara för det. Men jag tänkte att den kan passa väldigt bra som det. För den är som, den borde inte vara så jättestor. För jag tycker det är jobbigt när det börjar få som... för långt ner. Jag vill ändå att det ska vara som här så att man får lite form och så. Så yes, men den ser då ut så här. Ja, det är likadant på båda sidorna. Så det är sån här detalj här då. Det är, jag vill lägga på det. Nu kommer mitt hår vara typ shit elektriskt. Nej, inte ens. Så här ser den då ut. Den är ju lite kortare. Som ni ser, ifall jag har den rakt ner nu så. Okej, här är min midja. Okej, ifall ni ser att jag kisar här för att jag ser inte någonting och jag försöker se men det hjälper typ inte. Alltså jag ser inte alls hur det ser ut nu just eller shit så att får väl hoppas att jag syns i kameran. Men ja, okej, jag måste köra. Jag menar alltså den här var verkligen nice men jag tror inte jag skulle ha det till kanske just den här klänningen. Eller jag skulle kunna, men jag vet inte, det blir så precis här var den här skurningen kommer. Så det känns ganska naket. Så jag känner att kanske ifall den skulle ha varit så här så skulle jag ha varit mer perfekt. Men vem vet, kanske jag kör ändå. Men den här kommer som passa på alla klänningar och bara annars också. Men det var jättemjuk och skön, inte alls stickig. Alltså det var som verkligen mjukt. Det tror jag faktiskt var allt i den här. Så nu kör vi på de sista pluggen som är den här lilla. Jag minns inte vad jag köpte här. Okej, så vi kör på en till klänning. Alltså jag stockar upp för sommaren nu med klänningar, verkligen. Men yes, då har vi en vit. Men ja, den här är lite så här längre tror jag. Ja. Men yes, så den är lite så här mer urringad här framme. Och sen så
har den också en slit på samma ställe. Så att vi testar den på och ser hur det ser ut. Ja, okej, så där, nu har jag den på. Yes, jag har ingen BH under. Men yes, det här var lite annorlunda än jag tänkt mig nu. Jag minns inte hur det såg ut på bilden. Men jag tänkte att den skulle vara på sidan. Men sen jag bara, alltså, jag blev så confused med, ska den här vara där? Men då kommer den här fram här. Men sen, men, vi måste köra så här nu alltså. Jag orkar inte med mitt hår annars. Men yes, men sen så är det liksom, det ena är ju här. Och sen den här är här. Så det är liksom fram på benet. Nej men alltså, den här var ju skitsnygg. Och den sitter som en smäck. Längre ärmar. Nej men, den här var så snygg. Ni ser verkligen hur lång den är. Ja, men alltså den är ju lite genomskinlig så att ni kanske ser. Alltså jag har ett par beige trosor nu under. Men man ser liksom den här rosetten som är. Så att, så ja, den är ju lite genomskinlig så att säga. Sen kommer ju typ dra upp det så här typ. Ifall man skulle vilja det. Så man kan ju göra typ allt. Det här är ju också snyggt. Men jag tror jag håller mig till det här. Nu kommer jag ihåg. Just det. Jag kommer ihåg att jag hade köpt två klänningar. Men sen minns jag inte vad den tredje saken var. Men jag har köpt en keps. Alltså jag köpte den i Shein-haul. Eller beställde en då. Men det gick inte så bra. Men det här kanske ändå är bra. För den där från Shein är liksom hård här. Så att den står som upp sådär. Men kanske den här ändå håller. För jag vill att den ska vara mer som platt. För att när den, som i svarta jag har. För att när den blir som så högt upp så liksom huvudet blir typ här. Och det gillar jag inte. Alltså jag passar inte så jättebra i kepsar. För att mina öron kommer som ut sådär. Men jag vill verkligen ändå ha. För jag älskar det. Eller speciellt på bilder. Men den här kanske, alltså den här var ju nog mycket bättre i formen, jag tror. Men den är liksom mörkare. Men ni ser att den är som ändå ganska mörk. Och den är som så här urtvättad, eller vad man ska säga. Alltså det ser ut som att den har typ stått i solen. Ni vet när en keps blir urblekt. Men det tycker jag är på riktigt snyggt. Jag tror jag måste lösa den lite faktiskt. Det är bra att man kan liksom ändra här bak ju. Och jag har den då i XS, för jag har ett litet huvud. Men gud. Men jag vet inte om jag ser lite ut som en jordbrukare nu. För jag menar, det ser ju ut som en sån keps. Nej men, det var nog ändå bra. Alltså, jag gillar ju formen. Och formen är typ det viktigaste. Och sen, det sista för den här halen. Då har vi en klänning. Vem är förvånad? Åh, den här är så snygg. Alltså, jag kollade på såna här klänningar. Jag hade en från Shein som var ish. Samma, men den gick lite sönder. Så ja. Men den är så här i sidan. Och är som så där. Och sen så har den här att man kan dra upp. Ifall, alltså det kommer vara mycket lättare att visa på. Men sen i ryggen har det. Ja, vi visar den på för att se. Okej, så där hör ni nu då. Sista plugget. Alltså, wow. Alltså man kan ju dra så det blir typ så här. Liksom, ni ser att det går typ upp. Sådär. Men jag tror inte att jag är ute efter typ den effekten. Så yes, men så här ser den ut. Alltså, det finns en dragkedja på den här sidan då. För att liksom kunna komma in i klänningen. Ja, jag tänkte inte på det. Men det är ju inte alls stretchigt det här materialet. Men som tur så passar den ju som en smäck på mig. Och så här ser den ut i ryggen. Så att man då kan knyta hur, vad heter det, spänt man vill ha. Men här fram så ser ni då att det är väldigt risky business, alltså man kan koka in här liksom. Alltså man skulle vilja att det ska gå typ sådär då. Men det finns typ inte tillräckligt med tyg för det. Men jag tänker att jag ska typ la en nål här eller någonting. För då känns det som mer säkert ändå. För att när det är som öppet så här så kan liksom allt flashas. Så att yes, men annars så var det verkligen snyggt. Men det är ganska långt ner här, men det är ju så klänningen är, men ja. Ja, men just det. Man kan dra upp den ändå lite. Så det går ju också, men då blir det liksom lite här istället. Men då kan man säkert lägga några nålar, så blir det som inte så mycket boob action. Alltså, tänk att fara ut och typ ta en liten drink i den här. Alltså, den är som, den showar inte too mycket. Byter språk där. Den showar liksom inte för mycket. Men samtidigt så
verkligen snygg. Så det var då helt enkelt allt jag hade att bjuda på idag. Alltså den här videon kommer jag att bli skitlång, märker jag nu, för att jag babblar skitmycket. För jag har typ inte vloggat på jättelänge. Så yes, men glöm nu inte min kod Karlsson20 för 20% rabatt på allt förutom rea. Yes, så den är då giltig till nästa vecka söndag. Men yes, jag hoppas att ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!